Det är fullt i längdspåren, det är packat i skogarna i närheten av storstadsområdena och vi vill gå ut, Frida, så är det. Men det är lite kallt. För vi har snö. Det här är ju underbart ändå. Och om vi vill hålla oss varma, måste vi då vara fult klädda? Absolut, inte är du galen, Stefan. Det var bara en fråga. Vi måste ändå tillägga för alla som bor norröver som alltid har snö. Ja, det här kan tyckas fånigt, men vi måste ändå prata om det. Nej, men absolut, och det är ju ändå så att även om vi inte alltid har snö i södra delen av Sverige så är det ju kallt ganska många månader om året. Och där är det ju ändå så, ett modemässigt perspektiv så är det den här tiden där funktion står i första rummet framför alla andra årstider. För det är ju görjobbigt att frysa, görtråkigt. Men man vill kanske ändå uttrycka någonting med sin stil. Lycka till! Ja. Jag tycker ändå att vi har ett kartotek att välja på. Ja. Och jag tänker att om vi börjar i idrotten, för det är ändå så att många åker skidor nu under den här tiden, både på hemmaplan när det gäller längdskidor eller i pisten. Och trots att det är ganska likartade sysselsättningar så skiljer sig modebilden extremt mycket åt mellan den alpina världen och den längdåkningsmässiga världen. Inte minst i att silhuetten. Om man tittar på det alpina modet så är det ofta ganska rymligt, ganska baggy. Vi ser mycket olika färger och paneler. Det är naturligtvis funktionsinriktat, men det kräver att det kanske får plats med fler saker under, för man sitter ju still i liften och liknande. Likaså är ju de alpina skidorna bredare och lite, alltså det är en klumpigare silhuett. Medan som man tittar på längdåkningen. Jag har killen närmast dig där, Jenny, som har supertunna material. Och här är det faktiskt så att även den vanliga motionären, hon eller han som är ute för första gången i spåret, har ofta ganska tajta kläder på sig. Vilket är inte så konstigt, för här handlar det ju oftast om träning. Ja. Och det är klart att när man är ute i skidbacken så är det liksom kanske inte riktigt samma svettmängd som precis så. Och det kräver att plaggen är gjorda så att de andas i ryggen, att man kan röra sig ordentligt. Men att man då har flera lager på lager för att inte frysa. Det är ju nyckeln inom längdåkningen verkligen. Man ser även då på längdåkningsskidorna att de är supermycket tunnare. Jag har åkt mycket alpint, men jag blev utmanad att köra Vasaloppet förra året och gjorde det. Och när jag ställde mig på de här tunna skidorna första gången i november för snart ett år, eller för lite drygt ett år sedan, då kände jag verkligen, herregud det här med så tunna skidor. Men vad hade du på dig? Du hade en sån här Fantomendräkt. Ja, ingen Fantomendräkt, men däremot de tunna funktionsplaggen och tunna, lite värderade tights och så dubbla långkalsonger under. Fantomendräkten däremot kan man nästan se även i den alpina världen. För här ser vi ju liksom en sån skiddress som jag tror vi ser mer på slalomåkare som naturligtvis flörtar väldigt mycket med reten. Jag kanske ska tillägga, just inom det alpina så finns det ju liksom freeride, det här liksom aktiva åkningen, och så finns det ju snyggåkningen fortfarande, vilket är ganska roligt också. Ja, och det är ju naturligtvis så att om man tittar på de som tävlingsåker inom den alpina världen så är ju de i fartdräkt även de. Men den alpina världen ger också utrymme för ganska många olika stilar. Snowboardgänget, om vi nu hårdrar det på det sättet, med kanske lite mer baggy hela overaller och de här lite mer slimmade så. Men det är hela skidåkningsdelen. Får jag ge tips? Hemskt gärna. Snegla också på jaktvärlden. För där står man ju ute, det är minus 15 grader och står en hel dag. Så att de funktionsplaggen är både varma och smarta. Just det, och jag tänkte ju lite grann att vi kanske var och nosade i den här miljön då. Men då sa du att den låter ju. Ja, det prasslar för mycket. Den prasslar för mycket. Men annars är ju detta ett sånt plagg som kanske inte man använder så mycket till fysisk ansträngning, men som funkar utmärkt för pulkaåkning. Och här har vi på den här jackan ett coatat lager, ett ytterlager, som jag faktiskt också vet att det här varumärket tar in plaggen för att lägga på coat igen. För det är ju ganska pricey plagg det här när det gäller just jag tänkte ju säga det, för när det gäller skidkläder så där, så nu är det lite murrigare färger igen. Bara för några år sedan så var det glatt och grällt, liksom, men det är ju ingenting man går och köper
Nej. Den här färgen känns inte rätt för i år. Det funkar inte riktigt så. Nej, det gör det inte, för det ska ju hålla över tid. Men vi ser naturligtvis mycket färg även i år. Och mycket av färgen är lite retroflörtande. Just den här jackan görs av spillmaterial i produktionen på övriga plagg. Och det ser vi ganska mycket inom svenska och skandinaviska varumärken. Framförallt att man tar tillvara på materialen. För genom tiderna så har ändå funktionsplagg varit en miljöbov. Och då hittar man ju vägar nu för att försöka bibehålla kvaliteten men ändå använda materialen i många olika former. Om vi tittar på pulkabacken då, så är ju räddningen för många den här långa puffjackan. Den som gör att det känns som att man kryper ner i en sovsäck. Och det är ju en fantastisk uppfinning verkligen. Som komplement till den så vill jag också slå ett slag för täckkjolen. Ja, jag tycker att det här är ett plagg som jag inte kan bestämma mig för det är faktiskt fruktansvärt fult, men också väldigt skönt att bli varm om rumpan. Det är underbart. Den har räddat mig i hockeyhallen många gånger. Och vill man liksom poppa till det lite så kan man ju gå den här vägen. Täckkottkjolen. Eller hur? Det finns många. Det läcker ju in så det är bra om man snabbt ska dra på sig någonting utanpå kontorskläderna. Men samtidigt, ingenting slår ju ett rejält underställ och en täckbyxa. Ja, men ingen som säger att man inte kan ha en täckkjol över om man skulle vilja jobba med ännu fler lager. Jag tänker så. Jag skulle också bara vilja slå ett slag för att när det gäller just att investera i de här sortens plagg och accessoarer som är ganska dyra, att man tänker till för att det ska hålla över tid. Det här är en skridsko som kan förändras i läge, det vill säga för barnen så tror jag det är 5 olika storlekar som man kan skjuta fram och tillbaka. Och det är ju ett bra sätt. Det finns också en hel del uthyrningsfirmer för funktionskläder. För jag menar, många kanske bara ska använda det en vecka om året eller 2. Så det finns mycket att titta på. Ja, men roligt. Håll sig varm och man kan ändå vara ganska tjusig. Tack. Tack för inspirationen. Tack själv.